Hej, vem är det som jag träffar här idag? Hej, jag heter Eva Bjärnud och jag är generalsekreterare på Korpen, Svenska Motionsidrottsförbundet. Varför har du valt att vara en av många mentorer i idrottens mentorprogram? Alltså jag tycker att det är roligt att vara mentor. Jag tycker att det är kul att dela alla de erfarenheter som jag har samlat på mig under åren. Men jag tycker också att det är väldigt kul att höra nya unga ledare, hur de tänker. Och det ger mig lika mycket som jag tror att det kan ge dem. Vad är det bästa med att vara mentor? Nej, men det är väl just att få träffa nästa generations ledare. Och då behöver inte det bara ha med ålder att göra. Men nästa generation, jag har ju hållit på väldigt länge. Jag har ju hållit på i 20 år. Så att det tycker jag är kul. Om man som adept ska förbereda sig eller tänka på någonting inför det här programmet och mötet med sin mentor, vad skulle du vilja ge för rekommendationer? Ja, men dels i relationen. Alltså jag tänker, se det som en professionell kompis. Var inte så, känn dig inte så uppstyrd, utan ta de här samtalen som kommer till dig när de kommer, istället för att känna att man alltid måste vara förberedd och bestämma vad man ska prata om och så. Det tror jag, det har gett mig mest med mina mentorer genom åren. Men sen också naturligtvis ta chansen att lösa frågor som är aktuella i vardagen. Ja, då får vi önska dig och din kommande adept en spännande framtid tillsammans. Tack!